så skickligt gjort här av Jakob. Jättefint gjort. Bra löpning, fullföljer igen och idiotiskt försvarsspel i en träningsmatch som den här. Men jag vet inte hur de... Det är ju officiell landskamp så att de får säkert inte sätta in dem. Men återigen så har vi 4-4. Man kommer att ställa om väldigt bra. Ja, och mittfältarna följer med upp. Jakob Johansson igen här. Väldigt, väldigt fint agerat. Här i första halvlek och gjort två mål. Vi hade ju en fin hörna inledningsvis. Och sen har Jakob Johansson genom två genomlöpningar. Först gjort mål och sen fixat straff för Sverige. Och den här placerar Guidetti in hur säkert som helst. Vilken straff!